fall det skulle vara liket här skulle man inte få hela liket. Fast det är, i så fall är det säkert. Grejer det må jag säga. Naturen gömmer allt inom sig. Som jag brukar säga ibland. Havet gömmer allt inom sig. Som jag sa i naturen. Och det här gömmer... Det ser ni. Naturen gömmer hans lik. Jag sa att havet gömmer lik. Det var ju som med Vasaskeppet. Jag hade rätt i det. Ja, ni som undrar vad jag håller på med. Ni som är nyinkomna tittare. Kan ni kanske undra vad en vuxen man håller på med. Jag letar med efter... Det är stackars skelett. Här fanns den inte. Här kan vi. Akta nu där. Så är det. Den där kunde man fått över sig. Vem som helst. Fan, hur går man någon riddare man? Över han. De... Jag är risken ändå, fast jag inte skulle göra det. Kolla på det där jag gör med det, så slut med det. Shit. Dammit. Jag håller på det då. Du kan ramla baklänges här. Skärp dig nu. Ja.